Vänta, jag måste äta tårta. Så, nu spelar vi in här. Okej, okay, vi ska köra tagen och ja, börja. Kalle. Vänta, sluta tape, jag har min dator håller på att laga sönder. Kalle, räkna. 20. Jag ska torta. Ett, två, tre. Jävlar, kör vi. Shit, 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 shit. Hur fan ska jag... Spring, spring, key, spring, spring. Hej. Fan, här kan ju inte stå. Nej, vi kör inte. Nej, men han räknar. Jävla ställe. Men han räknar ju. Nej, ja. You don't mean that. You don't say. Jag måste komma ut därifrån. Ja, jag sitter fast här på ett helt sjukt ställe. Fan, här kan man ju inte vara. Nej, jag kommer, jag kommer. Ah! Oh, jag behöver mat också. Nej, men jo, ja! Han kommer. Spring! Jaga mig. Jag jagar mig, jag jagar mig. Jag behöver mat. Jag jagar mig. Jag jagar mig. Jag jagar mig! Nej, vad fan gör jag? Jag tar. Han jagade mig ju. Nej, jag ska bara gå på toa. Ja, tar jag det under tiden. Man får inte kita sig upp på några omöjliga... Man får inte kita sig upp på några omöjliga ställen. Ja, nu får alla byta ställen då. Varför? Om du vill. Ja, om vi vill. Fan. Otto kanske kan lista ut. Alltså, Probic har ju ett trevligt ställe där uppe. Nej, men jag vet. Du väntar där nere. Jag måste bara lite översyn. Hej du. Jag har inte tagit dig. Nej, man dör ju på Tobits. Jag ser er. Jag kommer. Men annars har Fed det farligt på sina skor säkert. Nu vet du han. Det har jag från världens bästa ställe och allvarligare. Pro tar. Ja, jo, du var inte så svår att hitta, men jag tog det inte. Jag tog Pro istället. Vem är tal? Pro Brick. Pro Brick, han? Ja. Okay. Vad kör vi för? Vi kör vanligt tagen. Men vi ska ju också ta. Men vadå, tar Pro Brick nu? Vem? Jag fattar inte, vänta, ta mig inte om ni hittar mig. Mitt va? Internet var öppen av dess. Kalle tog er. Nej, men jag, sen tog han mig. Och då tog jag Probrick. Nej, jag dog! Men vem fan tar? Nej, han tog mig igen. Probrick tar. Jag blev emo. Emo fattar ingenting ju. Alla försöker döda mig. Kalle kör vi tag eller kör vi PvP? Ja, jag sitter och kampar på mitt asbra ställe. Ja. Nu, hörni, nu listar vi ut Zeros ställe. Lycka till! Jag lovar, han sitter säkert i fängelse. Nej! Jag tror jag vet vad den är. På ett omöjligt ställe. Nej, inte omöjligt. Ja, då. Utan att ta dirt. Nej, fan. Och det är racingbanan. Eller springbanan, gissar jag på.
Mer. Oj, jag hittade dig. Oj. Undrar hur jag kom hit. Är det meningen att vad fan ni inte är fel? Nej, jag ramlar ner. Nej, jag ramlar ner. Släpp upp mig. Men ni då bara te. Ni fuskar ju. Nej. Nej, dom. Ja. Du, men dom var TP och så bara. Ja, det var ju inte jag. Upp! Oh, jag klarade! Oh shit, vad är detta? Min jävla pacing box. Nej. Vem? Nej. Du tar. Hihi! Oh, jag dör dig! Vadå jag? Oh, jag var till sist. Det är inte allvarligt. Jag då? Nej. Det är de inte. Nej, men kan vi inte köra vanlig tagen nu? Kan vi inte köra vanlig tagen? Bacon eller som jag där. Jaha, är det bacon som tar? Jag vill. Ja. Vill är bacon? Räkna. Kom inte upp. Någon hoppar när han tar min pro. Ta pro nu. Vem tar? Passa dig. Är det bara han som tar nu eller? Ja, det är det väl. William. Det är väl han som tar. Hej du. Hej. Ja. Böj dig, böj dig, annars seglar om oss. Ah! Ja, jag kan slå på engelska. Nej, mitt svärd! Slöjd bara. Fan, där är det fan världens bästa ställe. Kalle, vad håller du på med? Så det är onödigt. Ah, jag jagar mig! Jag ska inte komma upp dit. Ey, kom du upp dit? Jo, det är något att springa. Och sen provet, va? Ah, jag gjorde jag! Han missade mig! Nej, han tog mig! Jag tar! Nej. Och sen åtta. Vad fan, vad är det som sa? Platt där. Just det, du var ju där. Nej! Ja, det kan alla kisar. Jag vet. Fan, man vinner på det. Det är det som är mycket. Och sen du tar. Aj, jag dog. Jag TP'ar nog. Nej, jag TP'ar mig inte. Jag har på video att jag inte TP'ar. Jag kan inte lyssna på. Inte jag heller. Vänta, min dator lag. Hej du, nej, följ inte ut mig, jag tog dig nyss. Nej, men Kalle håller på att ta sin där hela. Jag vet, jag kommer inte ta dig. Har du läst i chatten? Vem är? Oj. Vem är? Vem tar? Jag. Ej, han dödar mig! Nu jävlar. Du verkar inte vilja ta mig. Ingen har tagit mig på det. Hej. Nej, oj. Jag tar hjärtat. Hej. Nej. Han dödar mig, Är. Hej.
Vänta, där är det fan modell. Det hacksar som en kebab. Ri. Vem är? Ser du det? Va? Du är. Va, vadå? Du... Hur då? Jag slog dig. Jag slog dig när du var i hörnet. Ja, faktiskt runt hörnet. Bacon här. Jag skriver bacon här då. Jag ska gå på Probrick. Jag tycker vi alla går och slår på Probrick. Nu ska Probrick slaktas. Hjälp! Jag sitter fast. Jag hamnar mitt fram på Probrick. Hjälp! Jag sitter fast i en mur. Där är Probrick. En liten buring. Probrick, du ska slaktas. Spring. Spring kebab. Spring för livet. Om det är det värt. Att slå tillbaka. Det är det. Ni vet hon som sjöng den, hon var DJ. Hon som sjöng den, spring för livet. Om det är kärt. Nej, det var han inte. Hur kunde han slå? Nej, jag är. Vad är det bästa ställa? Nej. Bacon, kolla upp. Jag skriver bacon här. Nej. Kolla. Jag har det bästa stället. Jag har det bästa stället. Nej, jag har. Jag är ganska säker på att jag har. Vi är uppe på bus. På allt där, ja. Alltså, mitt ställe, man, jag vet inte. Jag undrar. Ja. Ja, Probrick, jag ser vart du är. Vem jag? Jag vill kolla Prora, alla zombies där bakom. Kolla, zombiesarna springer efter. Hallå, vad fan är det? Jag gömmer mig. Vem är det som sitter ut med spik? Jag sitter ut med spik. Jag vill ha tårta. Man ska flyga iväg när man jagar. För att börja flyga. Vem är? Nej. Ja, vem är det? Så kom in. Vem är? Jag är fast. Skit. Jag är fast. Skriv Viktor fast. Han kan vara fast i en bur kanske. Ja, kan vi inte sätta in han i en bur? Kom igen. Han är inte fast i bägge. Nej, kom först och öl lite eller? Nej, fuck dem pipi. Kolla i taket. Kolla. Det fulaste är att inte ni har märkt mig. Det är verkligen det fulaste att ni inte ni vet att jag har märkt vad jag är. Men jag har inte letat efter. Ja, det är inte så svårt att leta rätt på mig. Aj då, nu kommer Probrick. Han kommer!